Jag heter Alfred Backa och jag har skrivit texten till Mix i svenska, första pjäsen. Vilka små trick man ska ha för att få folks uppmärksamhet. Så det är ju egentligen, alla lektioner borde ju vara teater. Jag vill ju få med både de här positiva sidorna och de här absolut mörkaste sidorna, så att när man blir ombedd att skriva någonting om finlandssvenskhet, då blir det både segelbåtar och det blir rasbiologi och det blir, men också det här på vilka sätt. Alltså vad vi har gjort fel och vad vi har gjort rätt skulle jag vilja få in i det här. Behöver man ju vara snällare med oss finlandssvenskar, det är ju det som är meningen, men bara att folk ska se det här positiva med mångfald och att kunna språk. Det finns mycket humor, och de som har sett mig på scen så kommer nog att se, nej men det här är Alfred Backa tankegångar, det finns till och med, jag har gett bort några av mina bästa kärnor i den här, så de finns där. Det är lärorikt, den är rolig och den är öppenhjärtlig. Det är öppet, det är liksom, man får komma nära det svenska språket, ska jag säga.